Hej, välkommen tillbaka. Det är Toby här och välkommen tillbaka till en ny video. Så, jag är hemma från syden, men du fortsätter en uke till jag ska börja med en daglig video, men uansett. Så då vet jag ska börja med Pokémon TCG Online kampa, så jag ska tänka att det är huvuddagen i mitt life. Tack, men Sörnius. Jag ska ha någon sån episode om andra dagar, tänker jag, men det blir huvuddagen mitt. Så jag tänkte att jag skulle få se det. Jag lagar en annan som video, men det var IRL, så jag tänkte den blir en sån kvalitet. Men ja, det är liksom huvudkortet, det är en Sörnius, men det är två. En reverse och en hollow. En reverse och en vanlig. Och man har två angrepp, geomancy för energi, så kan man välja två och benchpokémon och ge dig bägge en fairy energy. Och så har man rainbow spear, ska du 100 för 3 energi och så har man discharge en energi. Så det var det bra. Man har två av dig. Och så har man Winnipeg. Den poisonaden, opponent sin aktiva pokémon med 20 för 2 energi. Och så har man Whirlipid är utvecklingen. Så den ska man få 2 energi så ska man kan man flippa på en helt om man får tail. Och ska ha 30 för det. Så egentligen så liker jag Whirlipid bättre, jag vet inte. Den är mer som säker. Och så har man ju den som mest hoppet. Det är Scolipid, har random pack. Flip 2 coins, ska ha 20 för kvar. 20 mer för kvar coin, men ska ha 20 uansett. Så det är bra. Så har man Poison Ring. Det är 70 angrepp. 70 attack för 4 energi och så en poisoner och då kan inte retreat nästa runda. Och ja, jag glömde att säga det här är en fairy och psychic eller fairy och psychic och fairy och poison psychic en deck ja. Och så har en Jigglypuff för 2 energi så ska den 20 och sen och så blir flippa coin av oss här så är den paralyserad. Så har en spunk så är helt unödvändig. 60 ska 10 för 1 energi. Den brukar jag egentligen inte. Så har man Doduo. Flip 2 coins ska 30 för så många heads man får. Så det är egentligen bäst du ska ha sån i egentligen som huvudkorten i sån angrepp är Scolipid, Doduo och Sörnius, med Sörnius. Så har man Doduo, Rage ska 20 och så ska den 10 mer, eller det ska vara 20 för energi. Och så hvis du för exempel ska ha 50, det ska ha mer, 50 mer. Ska du ha 20 plus så måste du skada för det. Så sånn. Og så skal han 50 for 3 energi, og så må han flippe 2 coins, så skal han 20 for hver energi. Og så har han Mr. Mime. Nå trenger jeg ikke å se på denne videoen, det er ikke noe vektig, men tenk på at dere får se. Mr. Mime, massasje. For 2 energi, healer han 60 for en bench pokémon. Og så for 3 energi, så skal han 40, og så flippe 2 coins, så skal han 20 for hver head du får. Og så har man Swirlix. Det er ja, tackle 10 och fair win 20, egentligen något speciellt. Och så har vi utvecklingen till slurp. Det är Swirlix Slurpuff, så är väldigt nice. Sweet Whale, det kan alltså det kan inte bli skadad med poison eller också special conditions, visst den här, hvis man har den här på banken eller såna här ability. Och så för 20 energi, 2 energi ska han 30 och heala 30 för den här. Så det var det bra. Inte något så värst som fighter. Inte ens för 2 ska han 20, inte något speciellt med den. Han har Spritzy, healer 20 för en av dina pokémons. Jag tror jag kan bench och aktiv. Ja, för en energi. Och så ska han 20 för 2 energi. Och så har han Aromatis. Det är utgångspunkt Spritzy. Fairy Transformer, det gör så att alla... Jag tror att det snackar väldigt fort. Men det är så att man kan liksom byta mellan energin från dina bench-pokémon till aktiv och sånt där. Och så för 30 för 3 energi så ska han 60. Och så har man Pump Kabu. Och så den är det aktiv på till en opponent blir confused för energi. Och så Phantom, den älskar jag starta med. Den har ju hook för 3 energi ska han 30. Men Astonish kan man få träcka ett random kort från motståndaren sin hand och så kommer den i däcket. Så det brukar jag ofta göra på starten. Så har jag nästan ingen kort i handen igen, så han har ingenting att göra. Så har man det var allt, eller och så har man trainers en fairy garden, egentligen en väldigt bra stadium. Alla så har en fairy type energi på sig, har ingen tränger ingen retreat cost, så är väldigt bra. Så har man Tierno, man har två Tierno och den draw tre kort, draw tre kort. Så har man Professor Sycamore, en jakt som så Professor Juniper,
destroy your hand and draw 7 cards. Som en great ball. Du må se de 7 øverste kortene i dekket ditt. Og så kan du finne en, så kan du vise en på. Vise en, vise, så skal du ta et start en av Pokémonene, og så viser du til motstanderen, og så skjøffer du det. Og så stokker du dekket etterpå. Og så Super Potion, healing av 30 for en av din Pokémon. Og så discharge en energi. Og så Professor Flatter, så du skal se opp til 2 energier i dekket ditt. Nei, ja. Du kan ta en, men liksom, det blir en av 2 rommene. Og så tar man, så viser man de, og så tar man opp i tannene, og så shuffler man de igjen. Og så har vi episode, den glemte å ta. Episode, det er man kan finne en Pokémon. Man kan se i dekket for en Pokémon som utvikler seg til en av dine bench Pokémon eller aktive Pokémon, og så setter man den på den. Og som Roller Skate, det er det samme som Tierno. Flip a coin, if I draw 3 cards. Det er samme bare at man må ha flip a coin. Så Max Revive, det er man putter, man tar et kort fra discard pile til dekket ditt. Så det var de, som energien. De har 11 fair energi og 7 sånn psychic energi. Så håper dere likte denne episoden. Lik videoen, abonner på kanalen, kommenter hva annet dere er, så ses vi senere. Ha det.